yang som en väldigt trevlig häst. Den har en bra nacke. Säkert en bra junior och young rider häst i vart fall. Och jag ser lite på ryttarna att hon sitter lite ovanpå hästen. Jag skulle vilja att hon kan slappna av lite mer och våga sitta på ryggen istället för att lyfta sig lite upp därifrån.
So, on that happy start, if we have someone said to me, you would have made that on your return. On happy start, so if I come and move, your hand is to say, I have no standard in that problem. So, now, that may be that was the best. Well, so, so if I come and move. Okay, but you can see, for here, the shake, but you can change now, so, at the moment, you have a car. So, look, stick a little bit. So, do you have any tendency? Tapa ng mga isahan, right?
So. Ra. O sempre un barbien. So. Ra. So. Ok. O sempre. Ra. Ra. Da qui gli si è cambiata. Gli sto occhiando. Framdelen. Knena. O rörde sig. Bättre framdelen. Han har väldigt fint bakben, han böjer på både kotan och hasen och knäna. Och han har en bra takt där hela tiden. Vad du behöver göra med honom är att jobba på elasticiteten mellan handkäken, sen korta upp stegen igen. Så, och tänk, håll tempo, håll tempo. Så, ner med handen. Så, ännu. Så, och sen klappa på mässan och sidan utan att han springer iväg, bra. Och sen igen, bra, så. Sen samla, så. Okej, okay. Och sen klappa igen. Och sen kan du byta bak. Som ni ser så blir han en liten för långsam. Sen byter du bak mässan bara. Och här kan du göra nu så att du inbättrar. Och här så ska man lära sig hur man använder vikten. Och nu blir det lätt fram, men utan att egentligen använda tygen så lättar man långsamt. Långsamt upp, långsamt ner. Ända till hand blir långsamt. Så, fram, ännu långsamt, men nästan så att du slipper utan att behöva dra. Fram, och sen lättar du snabbare. Upp, ner, snabbare, utan att använda vikten. Bara snabbare, fram. Och sen långsammare. Bra, långsammare. Ja, bättre än det. Utan att träna musiken. Om man stannar där, så är det bara det att man är van vid att du sitter där och driver musiken för mycket. Så du kan hellre bara duschera den med spö. Inte slå den, bara duschera den med spö. Så. Lättare, långsammare. Så, så. Bra, kan du klappa med höga hand? Så, prr, så, bra. Och sen lättar du snabbt. Och snabbare. Bra, snabbare, snabbare. Bra, så. Okej, okay. Nu sitter du ner. Och sen tänker du på samma sätt med din vikt. Så du kommer, det är inte att klämma dig ner. Utan det är att låta hästen svänga dig upp i svaren. Och sen är det hur du landar. Så du landar lite långsammare. Landa långsammare. Bra, okej, bra. Och du använder bara vikten när du absolut måste. Så, sen landar du kvickare. Kvickare. Utan att använda mycket vikten. Armbågen stilla. Känner man i armbågen. Bra, så. Och lite långsammare. Utan att öva. Så. Så du kan börja använda mindre och mindre tyger, mindre och mindre skänker. Bra, sen kvittar. Så, bra. Och sen kommer du fram till vänster då. Och det gör vi inte. Bra. Och nu försöka lämna bort benet helt. Så du kan lyfta upp, benet helt från vänster. Okej. Okay. Okay. Och sen ska du sakta av till sex. Och kom hit. Jag skulle nästan ta bort den här stigen där ett hål. För vad som händer här är att du blir lite för rak i den här leden. Så någonstans, du måste liksom, du måste känna att du kan vara elastisk i alla dina leder. Du blir lite för rak här. Och sen blir liksom skicken ut från hästen, så har du bara Och sen får du liksom tänka dig om
Addirittura c'è il tema di questa sale, ma da un'essa letta più sale e io lo so come. Ho sempre detto quando tu il guandare, so quando il mio è sambare, però so l'andare o sambare. Quindi non è il buon sambare, però so l'andare o buon sambare. Ok, se ti sono scusate in qualche modo. Sono molte le cose che sale, se non per il mitico maniere sale. Non si può dire la lonza mare, sono la lonza mare. Sono? No? No? Ok, se non si può dire la lonza mare. No? Ok? O vedi qua per l'idea che è lei? Ariel, omnibus,
poche tre settimane. No, ancora una stima, se ti ancora una domanda, risolva le giornali. Ok, ma c'è qua, vengo di scritto. Scritto. Nel colpire, insomma, ancora una cosa usata, insomma, una domanda. Sono i leader, un po' però usate, sono domande che fanno. Se tu puoi sapere che nel colpire, o l'Europa e l'Ustel, la domanda lì te ne va. Ora. Ok, fatta colpire. Sono due persone sette, i sette per andare in campo. Nel colpire l'Ustel, tu devi capire la domanda a me ne va. Senza notte come si attiva. Calma. Sono ok, dammi le linee colonna. Così tiro più retta. Per il tiro più retta sono più. Sono più in là. Sono pari e sprongo più fuori. Quanto pare la notte? Sono più in là. Sono più in là. Per l'enma. Sono più in là. Sono più in là. Sono più in là. Sono più in là. Te puoi andare, mi viene tempo di andare, so? Ognuno mi ha detto che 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 mi ha ma il tipo va bene, non va bene, non va bene, non va bene, non va bene. Ok, senza qualche scritto. Non va bene. Calma come essa sila. Se tu sei quel fuoco non sono un terzo meglio che tu hai pensa che non è da e ciò va a fare no? No? Quattro come essa sila. So o le aree vite e le aree vite contro la sierra e le mutua di altri all'acqua cioè a testa insomma la mia colina sila. Cosa stiamo a nascerco di te viva? Ma Grey e Medena ne rida di viva. Sono come se inghegna con mi messa viva. O di ne hirt lös con mi viva viva. Sono venda di nato che viva viva. Sono mi aiut, sono una barbe e tra. Se io ho tutto meno di un contatto con l'ina viva, se la venda di l'ina viva. O se io ho la volta me, me tutta l'anno. Se non hanno sopra la roba, poi è un po' di cucina, non sono dei cucina, un po' di vita negra. No, tutta la nostra bella, se. Papà me ne sa, so. O di dare, coppa dei, George Morris di Gola, ma coppa adesso, dei decorarman, a testa e cena, sono qui a delle lutti. Tutta la mia, la vita non scoppa, si fanno i tra. Se non è molto molto niente di dire o troppo essere. So, ok, c'è questa cosa. Il mille da forme. So. Fa? Fa? O combattere con le gare. So. Una pluvia di la roba per la messa a dire. Fa? Fa? So. La parte di messa. So. Sono dei miti buca con la mia e con te. So. Per fare domanda se il tuo aiuto per mettere la testa in come rotta sono i pezzi qua bene, una volta, origine, una volta per vuole lì sanno sono il proprio milionario lui ha detto a posto o brughe o vedere linee di tenere ho sempre un sonno per il snap di un attacco messa a sé un primo l'anda ho fatto fare il suo vite meno, se sei ok, dai, che tu sei lì, drade, portale, dra, so, so, l'andare a piccare, so,
Och sen säger mest höga tygel, spring in på den bra, halva vänster, halva vänster, så. Klappa den på vänster, så. Känner du varje gång när du börjar komma upp där, så går du in fram. Och då blir det lätt att man bara drar i tygen och gör mer av käken. Istället för att man ger mer av plats och hästen fram till. Halva vänster, bra. Så, klappa den med vänster tygen, så. Så. Och sen kan du våga prova lite kortare galopp. Så någonstans måste man se, ja. Följ med, och där blir det lite långsamhet. Och sen ner halsen först. Och sen säger jag till den tygen, gå inte med. Gå inte med till den tygen. Så, bra, så. Så, och klappa den på hästen. Så. Och så du är inte här. Så du börjar oss här, när han blir långsam. Det är på samma sätt som en liten cykel. Man kan inte rida sadeln. Man måste rida hästen som är under sadeln. Så du måste sitta stilla i sadeln. Sen måste du använda cykeln. Så. Bra. Bra. Halva till vänster. Så. Halva till vänster. Så. Titta var du landar. Bra. Så. Okej. Sen cykeln. Bra. Och det är lite... Du måste kunna kompera nästan på stället. För att sen kunna göra en pirouette. Annars, om du inte har en galopp som är nästan på stället, så kommer det inte att kunna fortsätta i den här galoppen. En annan rörelse som du bara provar på är att du går ut i vänster varv. Gå ut i vänster varv. För det är lite farligt när man gör det på volten. Att utan bara trycka in bak i delen. Och spö i vänster hand. Spö i vänster hand. För nu vill jag att du fattar höga galopp. Höga tygen i en kontakt. Och så gör du halva upp där på vänster. Så du fattar på en galopp. Ja. Okej, och sen spritt. Halva upp med vänster. Ja. Och nu splittar korta steg. Så det är som vi gjorde till att börja med. Så du kreerar lite mer energi i hästen. Så. Och sen fatta höga galopp. Bra. Från den där korta spritten. Bra. Okej, och sen spritt igen. Vänster tygel. Spritt. Och sen korta snabba steg. Du kan hjälpa till lite med spö där. Bara säg hej, rör dig lite mer. Bra. Inte vara arg eller någonting, utan bara säga hej, jag vill ha lite mer. Bra. Okej, okay. Klappa den på vänster, det var inte där jag ville. Så. Bra, så. Okej, okay. Sen då klappar du. Bra, så, och spritt. Bra. Där fattar den bra. Den börjar verkligen med att böja bakbenet. Aktivera spritten utan att den blir kort i halsen. Så, och sen fattar den upp igen. Ja. Och sen spritt igen. Så här måste man liksom, här måste du träna på att det är för att fatta galoppen mindre och mindre hjälper. Kort spritt. Bra, pappa det med vänsterhand. Så du låser den med båda händerna. Var snabb i benen. Så, galoppfattning. Så. Bra. Bra. Och här kan du använda din vänster cykel. Utan att vara med att den trycker. Så. Okej. Okay. Höga tygel, vänster cykel. Bra. Höga tygel, vänster cykel. Och sen handlar på vänster tygel. Så ska du prova att rotera ännu mer på stället. Med vänster hand. Inte utan det från papparen med vänster tygel. Så. Och sen säger tygel igen. Vänta, vänta, vänta. Så, ännu mer på stället. Så, okej, okay. Okej, okay. Klappa den på vänster och säger det. Och där blir det för lång, inte sant? Då går jag över till spritt igen. Spritt. Och sen går jag upp igen. Små hjälper, så. Och, så, jag behöver lite fart för att gå upp igen. Och spritt igen, bra, bra. Och du får gärna säga liksom med rösten när du tycker att det lär sig själv. Och sen upp igen. Så. Och spritt igen. Vänster tygel. Så, korta steg. Galopp igen.
Honesta con el todo mero, el chene a la corta, si, si, un mano para el funiero, por el de aquí, por el de aquí. Papá, le voy a hacer, cuida la teleta. Oh. Ah. Pensa, gente. Y tú me voy a tener que acá. Oh. Papá, yo pensé que se va a tener un diversa. Se va a tener un diversa. Se va a tener un diversa. Sì.